Vi har blivit inbjudna hit till Älgparken i Ockelbo som i sin nya anläggning kan titulera sig som Sveriges första test- och träningshäng för älghundar. Självklart har vi med våra två nya vapendragare i teamjaktbiten, Aros och Akko, 9 månader gamla, som ska få träffa sina första älgar. Vi ska träffa Petter Arkesjö som tillsammans med sin far är de som har sjösatt den här idén. Idén började väl egentligen med att en av mina egna hundar rymde hem från gården och tog sig upp hit i älgparken och in i hägnet. Och jag fick sitta 3,5 timmar på en stubbe och vänta på att hunden skulle bli trött, för det var 26 grader varmt mitt i sommar på en lördag kväll. Så att jag hann fundera ganska mycket under de där 3,5 timmarna på stubben, och jag började grubbla i att det här kanske var ett bra träningsverktyg för älghundar. I och med att det här är någonting helt nytt som aldrig har prövats på länsstyrelse eller naturvårdsverksnivå, så har vi fått jobba ganska hårt med att bevisa för dem att det är ett hållbart koncept där älgarna inte tar skada och mår bra av det hela. Vi tog första kontakten med länsstyrelsen för cirka 1,5 år sedan, och sen dess har vi haft en regelbunden kontakt med dem. Vi har pratat med älgforskare, zoologer, veterinärer, och tillsammans med dem utarbetat ett bra koncept då. Syftet kan jag säga, det finns några olika delar i det hela, och bland annat så har du unghundar som kan få en bra kontrollerad kontakt. Du kan jobba med dem i tidigt stadium där det inte kan ske några incidenter i och med att du har ett häng eller ett nät mellan älg och hund. Så att du kan även jobba mycket med rehabba hundar som har blivit på något sätt sparkade eller skrämda av älg på något sätt. Där gör vi en stor insats, tror vi i alla fall. Vi har hjälpt igång många hundar som har slutat skälla i skogen till att börja skälla igen. Så det känns jättekul att vi har kunnat hjälpa till. Sen även inkallningsbiten ser vi som en stor del man kan arbeta med. Det är många hundar som behöver bättre lydnad och kunna kallas in under ståndarbeten. Och där tror jag att vi kan jobba med den biten också. Och då är det även färdiga hundar, men att som ung hund kunna börja kalla in hunden och jobba under kontrollerade former. Det är inget mycket folk hela tiden och vill komma hit med sina hundar. De som har varit här redan, de är väldigt positiva och glada. Och vi har även fått många samtal av hundägare som har fått hundarna till att börja jaga igen i skogen efter att ha besökt oss. Så det är jättekul faktiskt. Vi släpper hunden i en ungskog, ungefär 100 meter ifrån älgarna, så får han söka ut och hitta igen dem själv. Och i och med det så blir det så naturligt som möjligt.
som ni ser i filmen så är de inte särskilt brydda av det hela. De gör lite utfall ibland. De står mest och tittar och äter. Alltså, de har ju stora ytor att röra på sig, så skulle de vilja och alltså, inte vara med, då kan de ju bara backa undan och lägga sig på en punkt där de inte är anträffbar för hunden. Så att älgarna mår bra av det hela. De kan ju tycka det är lite stimulans för dem också, att i en annars ganska lugn vardag här i älgparken, att få träffa lite hundar och få bli lite elaka mot hundarna. Så att, och det triggar ju även hundarna, att älgarna utmanar hundarna. Så att de mår bra. Jag får ganska mycket samtal av folk som har hundar som inte skäller, som står tyst med älgarna i skogen och vågar vara framme med älgarna. Där har vi hjälpt igång faktiskt många hundar som bara har ett besök här och börjat skällt. Sen är inte det säkert att det fungerar på alla hundar direkt, men man får se det som ett startskott eller ett verktyg till att hjälpa till. Alltså, alla hundar är individer, så det kan ju behöva olika mycket tid innan de vågar skälla i skogen. Men det är jättekul att höra samtal att de har börjat skällt i skogen efter att de har varit här också. Så att det känns kanon. Akko, som vi ser här, har vi misstänkt kunna vara lite het mot älgarna. Vilket vi också kommer att få bekräftat här. Nu så har vi 3 älgar in i hägnet. Det är en större oxe och 2 kor. Men alldeles strax är en sluss klar så att vi kommer att kunna alternera mellan älgar, så att vi hela tiden kan ha älgar som är på tå. Vissa älgar utmanar lite mer medan vissa är lite tillbakadragna mer och så. Men, så vi kommer att kunna anpassa träningen och göra det så bra som möjligt för varje hunds besök. Fler jaktfilmer och reportage hittar ni på jaktbiten.com. Och glöm inte att prenumerera på våran kanal.